han grå pigment i man. Han är grå i pannan, ah. Han är gammal. Ja, det är och lite tjusigt. Han ser ut som han Grey's Anatomy. Bra och fin. McDreamy. Bra och fin. Mm, han ser ut. Är det duktig? Det kan väl, vi brukar inte jaga då. Så. Kan man aldrig sluta? Jag klipper ut den där bockeserien till er och skickar sen. Kolla vad fint. Ja. Ja, just det. Ja. Men hade han höga eller framåt?